Så, vi är tillbaka hoppas jag. Vi kontrollerar ljudet igen på distans. Jag vet inte vad som händer. Det är så mycket teknik och sladdar och grejer. Så om ni hörs ljudet bra på distans så kan vi väl fortsätta bättre. Det är good enough för mig känner jag. Så vi kommer vidare. Nåväl, jag hann ju inte säga så mycket, men vi tar det igen. Välkommen till kursen som vi kallar serverbaserad webbprogrammering. Fortsättningskursen egentligen för er som läser webbprogrammerare i alla fall. Ni har läst grundläggande, ni har läst klientbaserad och nu ska vi då läsa serverbaserad. Kurskoden på den här är 1DV023 och den tror jag är den som gäller. Det står 1DV523 också. Anledningen till det är att vi kör den här kursen även för Växjöstudenter på engelska och vi har olika kurskod på det. Jag vill också hälsa UDM årskurs 2 välkommen. Det är inte så många här i salen men det är som vanligt är det Per, så han nämner jag vid namn. Vi har väl rätt många på distans också och jag tror ju att alla egentligen känner till mig. Både VP och framförallt UDM årskurs 2 kanske för vi har haft rätt mycket kurser ihop. Ni kommer ju in från ett litet annat håll. Ni har ju läst ett extra år här nu och har läst en del Java och annat och ska nu egentligen gå tillbaka till att läsa lite JavaScript och ja, egentligen titta då på serversidan kring det här. Nu ska vi se om vi får kontakt med den också. Så ni. Som ni märker så är det jag, John, som är här och kommer hålla föreläsningarna och det kommer väl vara jag som har de mesta vad det gäller föreläsningar och peer instruction så här, tillsammans med Mats som kommer vara med. Det är vi två som egentligen då är kursansvariga för det här. Vi har dock med oss Oskar Emilsson som läser webbprogrammerare årskurs 2. Jag tror ni har stött på han, ni som går i VP1 va? Haft han som handledare förut och han kommer ta de här handledningspassen både på campus. Ni har stött på honom innan. Jag tror distansstudenter inte har gjort det kanske, men han kommer även ha distanspassen och köra handledningen där. Han heter Kitty på Slack, så där är väl enklast om man vill prata lite med honom. Men han kommer sitta i Connect-rummen på distans då under de passen och vara här i salen under campuspassen. Sen kommer ni nog stöta på Johan och Jakob också under examinationspassen i den här kursen, men de kommer då inte vara med i någon större. Så har ni frågor och sådär så är det framför allt till Mats och mig ni skickar dem om det gäller någonting om kursen va. Den här kursen är ju, ja, som så mycket annat, ni läser en datavetenskaplig kurs och det är vad vi då kallar en G1F, så det är en fortsättningskurs. Jag kommer inte gå igenom hela kursplanen, ni hittar den på kurshemsidan. Jag har en länk här också i det här materialet. Så där kan ni läsa lite ytterligare information om vad som finns i det här. För att läsa den kursen så behöver vi vissa förkunskapskrav och det är egentligen då först och främst 1DV022. I alla fall att man har klarat de två första laborationerna där. Sen är det även förkunskapskrav på den jag inte kommer ihåg kurskoden på. 1ME någonting, webbteknik 1 heter den väl va? De står definierade i den där kursplanen. Så för att få läsa den här kursen så behöver man alltså ha klarat av de kurserna. Men det hoppas jag att ni redan vet. Jag tänkte dock, alltså kursplanen är ju vårt kontrakt för att ni ska på något sätt veta vad kursen innehåller och vad det är som ni ska examineras på och så. Så jag tänkte jag skulle gå igenom i alla fall de punkterna och de är direkt hämtade från kursplanen istället som ger en liten introduktion till vad är det vi ska prata om i den här kursen helt enkelt. Och det första som vi kommer ge oss in på kan vi väl säga, ja kanske inte riktigt, men i alla fall nästa föreläsning att vi kommer prata om webbservern. Vad är en webbserver? Vad har den för roll? Vad har den för roll i olika sammanhang när vi skriver webbapplikationer? Ni har ju tidigare då varit ganska fokuserade på att bara jobba med webbklienten eller browsern, skriva kod där.
utveckla det. Och sen kanske det har funnits någon server någonstans där ni har fått lite data och kunnat jobba vidare och så med. Men här ska vi då fokusera egentligen på den typen av mjukvara, vad en webbserver är och vad är dess roll och sådana saker. Vi kommer också ge oss in lite mer i HTTP-protokollet. Titta, hur ser request and responsen ut? Vad innebär det? Vad har vi för möjlighet? Vad finns det för svagheter? Vad finns det för brister? För fördelar och i vilka typer av applikationer kan man använda HTTP-protokollet? Och i vilka typer av applikationer behöver vi kanske ha andra typer av tekniker för att lösa de problemen vi har? Så det kommer vi fokusera lite på. Vi kommer jobba med plattformen Node.js som jag skulle tro alla är bekanta med, för ni har ju trots allt ändå jobbat med den i grundläggande programmeringskursen och vi har pratat om den i lite bredare termer. Men vi kommer ju fokusera på att kanske då skapa webbapplikationer för den här plattformen. Jag kommer den här föreläsningen lite ytligt prata om Node. JS som plattform, vad det är och lite historik och sådana saker, men vi ska då använda den här plattformen för att skapa våra webbapplikationer. Vi kommer också titta på hur vi hanterar vad vi kallar persistent data, alltså hur sparar vi data i våra webbapplikationer. Tittar man på klienten har ni tidigare jobbat med local storage och web storage och sådana saker. Vi kommer då i mitten av kursen titta på hur vi skriver webbapplikationer där vi helt enkelt sparar data över längre tid i databaser. Vi kommer inte prata specifikt mycket om databaser, hur de fungerar och olika saker. Det kommer, jag tror UDM har nog redan gått en kurs som heter databasteori och ni i VPK kommer att fokusera mer på själva databasen, utan vi konstaterar bara att vi skriver webbapplikationer, vi sparar data på något sätt och använder lite mer ramverk eller delat till det. Men det finns ganska mycket att fundera på när man ska spara, uppdatera, ta bort data, vad har vi för olika sätt att göra det. En ganska viktig del och som kommer ingå i den här kursen är webbsäkerhet helt enkelt. Ni har inte pratat jättemycket om det tidigare kurset tror jag, utan vi kommer nog lägga fokus här. Vad måste vi tänka på när vi skriver våra webbapplikationer? Vad finns det för olika sätt att attackera dem? Hur jobbar vi med inloggning till exempel, vilket är ett ganska vanlig uppgift där man ändå får ha någon slags säkerhetstänk kring, vilket gör att vi kommer då ha en del där vi helt enkelt går igenom olika attacksätt, hur vi löser dem och hur vi implementerar dem i applikationen. Vi kommer också prata lite, kanske på en liten högre nivå, kring olika typer av arkitekturer man kan ha när man bygger en webbapplikation, hur man funderar lite på hur man strukturerar upp dem, var ska olika saker ligga och hur ska vi tänka. Helt plötsligt så börjar det bli lite mer komplexa applikationer med fler moduler, fler filer och sådana än vad ni kanske är vana med när ni har skapat allt från början. Ni kommer dock bli lite intvingade i en viss arkitektur eftersom vi kommer använda ett ramverk till att bygga webbapplikationerna som heter Express.js. Som är nästan en de facto standard kan man säga när man pratar Node.js och byggande av webbapplikationer. Även om det finns många fler, men vi kommer fokusera på det. Vi kommer också ha en del som handlar om realtidsapplikationer. Ni har säkert stött på det, ni har jobbat med WebSockets i alla fall på klientsidan. Skulle jag tro de flesta av er. Det bör ni ha gjort. Nu ska vi titta på hur implementerar vi en WebSocket-server på serversidan helt enkelt. Vad har vi för verktyg där och kanske ja, lite djupare i kring just realtidsapplikationer. Ytterligare ett steg och det här blir väl om inte annat lite repetition för UDM som har hållit på med det här. Men hur vi driftsätter vår applikation helt enkelt. Okej, vi utvecklar en applikation. Vi vill på något sätt få omvärlden att se den här. Hur gör vi det på ett bra sätt? Hur,
Hur planerar vi det? Vad behöver vi för extra verktyg? Vi kanske behöver ytterligare servrar som styr vissa saker. Vad man kallar en reverse proxy. Vi ska kunna lägga på, vad man då pratar om, HTTPS som vi också kommer in på. Alltså säkerhetsprotokoll och sådana saker så att vi faktiskt kan driftsätta våra applikationer också i en, vad man då kallar en produktionsmiljö. Så det kommer vi ha. Sista applikationen som ni gör kommer vi också då kräva att ni på något sätt driftsätter den skarpt i in the wild så att säga. Så det är egentligen de delarna som är beskrivna i kursplanen och som vi ska försöka avhandla i den här kursen. Och då har vi väl något sätt att försöka dela upp det här lite och man skulle väl kunna säga att vi delar upp kursen i tre olika delar. Vi kommer ha tre stycken olika examinationer. Första delen, det är lite det jag tänkte, hoppas hinna prata någonting om idag i alla fall. Lite Node.js-plattformen, hur den fungerar, vad är specifikt med den, vad bör vi tänka på när vi programmerar mot den och sådana saker. Vi kommer prata webbservrar och vi kommer prata HTTP. Så det kommer egentligen vara första delen som kommer ha två eller tre lektioner, jag kommer inte ihåg riktigt. Det kommer finnas en uppgift till det också, en examinationsuppgift. Vi kommer dock inte ha ett muntligt förhör kring den, så det är lite liknande som vi hade i 022an då, att första uppgiften är mer bara en inlämningsuppgift. Dock de två andra så kommer det förekomma muntliga examinationer till uppgift 2 och 3. Och tittar vi på del 2, då kommer vi jobba med egentligen, ja, bygga en serverdriven webbapplikation helt enkelt. Hur jobbar vi med persistent data? Hur tänker vi inloggningssystem med säkerhet? Hur gör vi en applikation där användaren har möjlighet att logga in, spara, ta bort och sådana saker? Vad man helt enkelt kallar en CRUD-applikation. Det är andra delen. Tredje delen så kommer vi titta på realtidsapplikation och helt enkelt implementera någon typ av WebSocket-server som ligger och lyssnar på lite event och i realtid uppdaterar användaren. Så det är egentligen de tre olika delarna och till part 2 och 3 så kommer det finnas en examinationsuppgift till varje då. Det kommer vara 7 föreläsningar tror jag, 2 peer instruction. 2 timmar i veckan handledning bör finnas på ett schema då där Oskar tar hand om det. Och det är helt enkelt så vi har tänkt ta hand om det där. Fråga, kommer vi kolla på att skapa separata processer för att ta tillvara prestandan från en flerkärnig CPU? Det kommer vi inte specifikt gå in på. Är man intresserad av det där så rotar man lite i dokumentationen så finns det olika sätt att skapa olika processer så att säga för att ja, har du en flerkärnig CPU så kan du köra de processerna på de olika. Vi anser inte att det riktigt tillhör serverkursen så där så vi har inte med det men jag kan säkert hitta någon länk med något material kring det om man är intresserad av det. Men vi kommer inte i föreläsningar och så gå in på det. Frågor? Verkar det vettigt? Tveksamt nickande. Nu kommer vi ha sådär, det kan vara lite konstigt, vi kommer ha lagg på en 10-20 sekunder för distanserna här så. Men jag kör vidare tror jag. Litteratur till den här kursen. Ni känner igen den här gula boken. Vi kommer inte titta så mycket. De har ett par kapitel om Node och sådana saker som jag har tagit med den. Den är ju liksom open och gratis. Jag rekommenderar också en bok som heter Web Development with Node and Express. Som ser ut så här. En O'Reilly-bok. Det finns koder och grejer som ni kan titta upp. Den är en bra bok för att få en ganska praktiskt
handgemäng hur man löser det här med att skriva webbapplikationer, CRUD-applikationer, just specifikt med Node och Express, de plattform och ramverk som vi kommer använda. Ni har ISBN-numret där så ni kan söka upp den. Den är inte på något sätt obligatorisk, så vi kommer inte ställa frågor direkt ur den, men den är ett bra stöd för att lösa i alla fall examinationsuppgift 2 och en vettig bok om man tycker att det sättet att införskaffa kunskap är bra. Till det här så har ju jag naturligtvis, eller vi naturligtvis, letat upp mängder med olika artiklar och saker. Vi har också skrivit en del egna artiklar eller sidor, som till exempel till det här första så har vi skrivit lite, en del saker kommer kanske vara repetition för er, hur man hanterar asynkron programmering, vad det finns för olika möjligheter där, om Node.js-plattformen och sådana saker. Och de kommer ni hitta under varje föreläsning under resurslänken. Och det är ju då tanken att ni i samband med föreläsningen, före eller efter, läser på dem där och får kunskap därifrån också. Istället för att ha en specifik kurslitteratur. Verktyg. Ni har ju mångt och mycket jobbat med Git såklart. Det kommer vi fortsätta med. Ni kommer få en drös repron. Jag har inte skapat dem än. Jag kommer göra det i eftermiddag. Se till att alla är registrerade på kursen. För ni måste vara registrerade för att jag ska kunna skapa dem. Men det fungerar ju som ni är vana vid tidigare kurser som sagt. Så de har jag inte skapat än. Utan efter den här föreläsningen kommer jag försöka göra det. Någon typ av idé är ni van vid. Vill ni köra Webstorm eller vill ni köra något annat? Det skiter vi fullständigt i så länge ni gör det bra. Vi har ju tidigare gett er Vagrant-maskiner och sådana saker. Det gör vi nu också. Det kommer finnas, men vi har inget krav på att ni använder dem. Vill ni installera saker på er egna dator? Vill ni UDM, kan jag tänka mig, kanske mer sugna på att köra Docker och sådana saker. Som är liknande tekniker för det där. Så gör vad ni vill så länge ni liksom får upp miljön. Vi lämnar er fria kring det. Det kommer finnas en Vagrant repo som ni kan dra ner en fil och köra Vagrant app och få Node installerat och databashanterare och sådana saker. Men ni får själva liksom sköta den del. Som vanligt vad det gäller saker och ting. Vi har en Slack-kanal som jag hoppas alla har gått in i. Kurshemsidan är väl, vi kan väl titta på den, hur den ser ut just nu. Det är ganska mycket grejer här och om ni börjar gå in och titta på. Nu har jag gråmarkerat alla föreläsningar så jag tänder upp dem när vi har publicerat föreläsningen. Vill man dock hoppa i förväg så kommer det nog ligga en recording som vi har gjort. Ja, det är inte så jävla länge sedan. Det är bara några månader sen. Det var när Johan och jag körde den här kursen. Och det är... Nej, usch. Ja. Vi har ett litet annat upplägg. Vi sitter och diskuterar som två filosofer. Det är egentligen samma föreläsningar. Men vi har ett litet annat upplägg där. Så tycker man att det verkar tråkigt när jag bara står och pratar så. Och att man vill kolla något. Så har ni det komplementet också där. Den är dock på engelska. Vilket är lite intressant. Det är lite svängelska så där ibland när vi inte hittar orden. Så det. Men de finns där redan och vi ser ingen anledning att plocka bort dem. Så vill ni utnyttja det så varsågod. Presentationerna ska finnas i förväg också så det ska inte vara några konstigheter. Och de ligger här och som sagt jag tänder upp dem när jag publicerar årets föreläsning. Då, som kommer vara på svenska naturligtvis. Om ni inte redan märkt det. Ja, under varje föreläsning som sagt så hittar ni ju resurser till den här första introduktionen. Så är det en del delar som vi har skrivit där om Node-plattformen, om MPN, event-driven och någon artikel. Plus en del demon som kan kanske att det blir en del repetition. Det handlar lite om asynkron programmering och sådär så att ni verkligen har koll på det och jag tror jag har kört ganska hårt med det tidigare kurser också.
Fråga vilken föreläsning hör till vilken uppgift ifall man vill börja kolla. Det märker du. Det är ganska tydligt när man tittar på det där, så jag har inte gjort något direkt, men jag skulle tro de två första till första och så vidare så. Men det märker man när man läser uppgiften. Examinationsuppgifterna finns också. Första har jag öppnat upp. De kommer inte att förändras speciellt mycket om det inte är något stavfel eller något sånt där, utan vi kör dem. De två första är liknande som förra året. Den sista är en ny för i år. Så ni som är omregistrerade på kursen och har någon uppgift kvar får välja då om ni vill göra den gamla versionen eller den mycket, mycket roligare nya versionen, som jag tycker. Så det är upp till er, men det kan ni ju kontakta mig om ni som inte har gjort det redan. Som sagt, så man kan tjuvkika lite, det mesta materialet ska finnas ute. Vad är det mer jag ska prata om? Profilinformation vet ni om, va? Man fyller i där så ni får era gittarbrev. Det ska ju alla ha gjort. Så. Föregående år, hur tyckte de att det här gick då då? Nej. Windows kan inte öppna en PDF. Ah, då får ni väl titta på den själva sen någon gång. Det är en PDF. Jag la upp förra årets kursutvärdering. Om jag minns rätt så var de flesta ganska nöjda. Jag tror det var, inte var någon som tyckte att det var helt åt skogen i alla fall. Fanns lite förbättringar angående hur vi definierar vad man ska göra för olika betyg och sådana saker, så jag ska försöka specificera det. I kursen så är det ju betyg G och VG och underkänd då, så att specificera vad kräver vi av er för att ni ska få ett VG helt enkelt. Så det ska jag försöka styra upp lite. Första examinationsuppgiften är bara underkänd och godkänd, så där är det inget sånt betyg på, utan det blir ju med de som vi har muntlig redovisning på. Ja, nu kommer det sådana frågor som är. Det kommer en fråga, får man använda NPM-paket, alltså moduler? Säg att vi ska, i första examinationen ska ni skriva en webbskrapa, får man använda färdiga moduler som hjälper en med det där som på något vis? Och ja, det får ni. Ni får använda andra moduler så mycket som helst. Det finns vissa i examination 2, men då har vi skrivit att ni får inte använda det här till exempel. Så det är ganska, annars är ni löst problemen, hitta bra moduler till det och motivera varför ni använder dem, så ser jag inget problem med det. Så. Något mer jag har glömt där. Nej, som slakt. Är det någonting, kör på slakta så svarar vi. Om det är något konstigheter med kursen. Ja, just det. Frågor. Men det verkade det inte ha. Allt är glasklart. Fan vad bra. Och vad är klockan? Ja, det är ju gott om tid. Oj, oj, oj. Ja, jag tänkte väl ha någon slags liten vanlig föreläsning här. Det första vi gör är väl att introducera lite. Okej. Nu har ni jobbat, jag kommer utgå lite från den tidigare kursen här. Nu har ni jobbat med klientbaserad webbutveckling. Vi har varit på klienten och skrivit kod för webbläsaren, för den enskilde användaren så att säga. Vi har bara haft egentligen en användare att tänka på. Nu ska vi bege oss till webbservern, fundera på hur skriver vi applikationer där vi faktiskt kan ha flera tusen användare per sekund egentligen, att vi har väldigt många användare försöker använda applikationen helt enkelt. Vi har lite större eller lite annorlunda sätt att tänka och lite annorlunda tekniker. Det kommer ju finnas viss del att ni behöver skriva lite klientkod och så i den här kursen också då, men det är ju en förkunskapskrav då, så det kommer vi inte prata så mycket mer om, utan det hoppas vi att ni har med er sedan tidigare.
fråga när första examinationsuppgiften ska vara inne. Det hoppas jag står på kursumsidan där. Ja, så vi ska helt enkelt koncentrera oss på webbserverdelen och koden vi skriver där i den här kursen. Och börjar man titta på det här, alltså när jag läste kurser en gång i tiden, då fanns knappt webben, hållit jag på att säga. Så då fanns det inte så. Men om man börjar titta på många andra klassiska såna här serversidekurser eller vad man ska säga, ofta så brukar man kombinera ihop det med lite databaskurser och sånt där. Så har man i många fall, och det har ju vi också gjort, man har kanske använt språk som POP, som säkert en del av er känner igen då, som ett typiskt sånt här webbutvecklingsspråk för serversidan. Man kan ha jobbat med tekniker som ASP.NET där man kan välja olika språk, C# eller vad man nu väljer, det är väl det vanligaste. Ruby on Rails är ett jättepopulärt ramverk för att utveckla webbapplikationer, och man använder då språket Ruby till det. Man kan skriva rena Java-applikationer med Java servlets och vad det nu kan heta. Olika tekniker. Och det har väl mer varit liksom det klassiska, att man har haft liksom en typ av frontend där man hela tiden har jobbat med JavaScript och sådana delar, och sen har man haft en annan typ av backend. Ofta så har man jobbat mot vad man kallar en relationsdatabas. Klassiska databaser som MySQL har oftast varit populärt tillsammans med POP. Microsoft SQL, PostgreSQL, som är vad vi då kallar relationsdatabaser. Så skulle ni börja snoka på andra universitet och titta, så deras typer av serverutvecklings- eller serverbaserade kurser har förmodligen har POP eller något ASP.NET och sånt där. Och det är absolut inte fel. Det finns jättemycket kompetenstörst kring de här olika teknikerna. Men vi har ju ändå valt att jobba på ett annat sätt och introducera egentligen JavaScript som språket ända från början, och det är därför att vi då har lagt upp och vi kör JavaScript även på servern, så att ni får använda samma kunskaper som ni har fått från tidigare kurser och bli mer vad man kallar en full stack JavaScript-utvecklare. Och som sagt, det är Node.js som ger oss den här möjligheten att skriva JavaScript på servern för att kunna skapa våra applikationer där. Vi kommer heller inte använda en relationsdatabas som vi kallar det, utan vi kommer använda någonting som man kallar för en dokumentdatabas. Ibland kallar man dem lite slarvigt för NoSQL-databas. Och vi kommer använda någonting som heter MongoDB när vi går in och tittar på persistent lagring. Ni kommer inte behöva bry er speciellt mycket om vad ni har för databas eller någonting. Ni kommer se det som att jag sparar JavaScript-objekt någonstans. Okej, det ligger en MongoDB där, men det är egentligen vad det kommer vara. Utan den kunskapen kommer ni ju då få senare i kurser, eller som UDM då, som redan har läst databasteorikursen. Så vi har valt vårt fokus att köra JavaScript hela vägen så att säga, men var medvetna om då att kanske på andra ställen och sådär så har JavaScript där ändå en ganska nytt språk att göra webbserverapplikationer, om man ser i det långa loppet. Och jag tänkte väl att jag ska bara köra igenom lite om den här, det vi kallar Node-plattformen, och Ni känner ju igen det, som sagt, ni har kört det i grundläggande programmering, så har ni gjort era program i Node så att säga. Och därför är det ju viktigt att man gör det klart redan från början att Node är inte lika med en webbserver. Alltså, du kan skapa en webbserver på Node-plattformen, men Node är ingen typ av en webbserver. När man pratar POP och sådana språk så brukar man oftast köra dem på en typ av webbserver som heter Apache. Det är liksom då en utvecklad mjukvara som är gjord för att vara en webbserver, men Node är mer en plattform där vi själva kan då skapa vår webbserver. Node är heller inget vad man då kallar ramverk. Vi kommer använda ramverk i vår kurs. Vi kommer använda det här Express till exempel, som är ett ramverk, någonting som hjälper oss att bygga vissa typer av applikationer helt enkelt, som ger oss större möjligheter att ta hand om allt det
tråkiga så att säga. Det som vi måste repetera för varje applikation och sådana saker. Observera också att då Node är ju inte bara för att bygga webbapplikationer. Vi kommer ha en kurs parallellt i årskurs 2 nu där vi kommer använda Node på Raspberry Pis och skriva liksom applikationer som jobbar med hårdvaran på ett annat sätt. Det finns alla möjligheter att göra det i Node.js. Så det är inte, plattformen i sig är inte bara för webbutvecklare så att säga. Man kan göra betydligt mycket mer om det. Och det är precis vad det är liksom. Vi kallar det en plattform mer, alltså en möjlighet att bygga mängder av olika applikationer. Skulle kunna vara en webbserver där vi har en webbapplikation, vilket vi kommer då fokusera på i den här kursen. Tittar vi lite på historiken kring Node.js så började faktiskt med en kille som heter Ryan Dahl. Ganska ung kille. Han jobbade som doktorand inom matematik faktiskt. Så han jobbade där, men insåg att det var ganska kul att hacka lite webbsidor och liksom köra det spåret också. Och plötsligt en dag så kom han till, jag tror det var Flickers, ja det står ju det, Flickers bilduppladdning, alltså en bildtjänst. Och såg att de hade gjort någon slags lösning med att man såg hur mycket av ens bild som laddade upp en progress bar helt enkelt. Och gjort det i sin webbsida, vilket han tyckte var sjukt häftigt. Det är små krav på den tiden kanske, men i alla fall han tyckte och funderade, för han förstod ju det här med, vi har ju pratat om request och response, va? Hur kan vi från servern hela tiden få reda då på hur mycket som är uppladdat och sådana saker, och insåg då och började studera hur de gjort det där och insåg att de hade gjort någon slags sån här long polling som vi har pratat om i tidigare kurser, alltså att vi försöker hacka oss lite för att få att servern ser ut som den skickar ut information till oss. Så han blev väldigt intresserad av det och ville, men insåg att fan, det här är de här vanliga, jag skulle tro att han skrev en del i vanlig C eller C++-kod och kanske använde PHP eller någonting sånt där, men tyckte inte att de där plattformarna eller språken gav honom riktigt de möjligheterna han ville. Och vad gör man då? Jo, man gör en egen plattform. Och en del kanske tar hela vägen och hittar på ett eget språk och sådär. Men han började ändå fundera lite på det där och började väl göra sina första experiment genom att använda lite mer lågnivåspråk som C eller C++ som är ganska optimerat för hårdvaran och sådär. Men insåg väl att okej, ska jag få massa utvecklare med det här som liksom ska kunna skriva applikationer och så? Det kommer inte funka jättebra med de här språken. De är lite svåra att ta sig till och svåra att bygga liksom applikationer kring den här plattformen. Och samtidigt som det där så var det några danskar på danska avdelningen på Google som faktiskt släppte då Googles JavaScript-motor. V8 som alla kan, med stort V. Från den här quizlabben, va? De släppte det, open sourceade det och gav möjlighet för utvecklare att bygga in, använda den här skriptmotorn i sin egen applikation. Och det gjorde helt enkelt att Ryan, han tyckte att det här var en väldigt intressant sätt. Han insåg att man behövde någonting med liksom asynkron programmering, va? Som vi kom in lite på med, men ni vet lite vad det är, att man kan liksom lägga saker på en eventkö och vänta tills de är färdiga och sånt. Det var någonting sånt han ville åt. Och V8 blev en perfect match där. Han insåg ju också att gud, det finns ju sjukt mycket personer som kan JavaScript som sitter på klientsidan. Och skulle man nu kunna kombinera ihop det här, både server och klient, att man liksom då kunde ha en full stack i samma språk. Så V8, den skriptmotorn blev liksom grunden som han byggde det här Node.js-plattformen på. Sen har han då, det han gjorde, sitt jobb var egentligen att skriva olika typer av bibliotek som ligger mellan den här V8 och operativsystemet helt enkelt. Vi kommer in och titta på lite bilder på det. Så det gjorde han och han satt väl och jobbade med det här några månader och presenterade det här på en JavaScript-konferens 2009. Det är rätt länge sedan ändå nu när jag inser att tiden går.
Vi har i vårt material så finns det en länk till när han presenterar just den här presentationen. Det kan vara lite kul, han är ganska nervös kan jag säga, vilket man märker, så det kan vara lite kul att titta på den. Men alltså, det blev väl en liten chock för många. En del slog ju helt bakut och tänkte att JavaScript, liksom ett skriptspråk, kan man inte använda på servern, och det är många som hävdar det fortfarande idag. Och det kan man naturligtvis diskutera. Använder man det rätt så kan man nog, så funkar det alldeles utmärkt, har det visat sig, i och med att det blir fler och fler större aktörer som börjar faktiskt använda Node.js på sin serverbackend också. Hur som helst, det slog igenom ganska rejält i communityt. Folk blev imponerade och ganska snart så kom det in ett företag och anställde Ryan för att en viss del under hans arbetstid får jobba vidare med Node.js. Företaget heter Joyent och är fortfarande inblandad i utvecklingen av Node.js. Och det växte ett community kring det här. Mer och mer folk började använda det och insåg att det här var en ganska häftig plattform för att bygga vissa typer av applikationer och använda. De här Joyent, de utvecklade naturligtvis det här och höll själva communityt. De tyckte att det liksom tog lite för lång tid. Det, features som borde komma ut i olika versioner av Node, det folk forkade, som man säger, man gjorde en kopia av det här öppna källkoden, la till egna funktioner och försökte skicka upp dem, och att man skulle då ta med det här i utvecklingen. Men det blev en liten schism där mellan det här företaget och utvecklarna. Så vad man helt enkelt gjorde där en gång var att man gjorde vad man kallar en fork helt enkelt. Utvecklarna tog källkoden och började utveckla sin egen gren av den. Som man ett tag då kallade io.js då, som blev liksom, vi hade Node.js och sen hade vi io.js också. Och det där pågick ett tag, men ganska snart så insåg man att nej, men okej, vi måste börja samarbeta, för vi kan inte ha liksom flera olika varianter av samma om vi ska kunna driva utvecklingen på ett vettigt sätt. Så man slog faktiskt ihop det där igen, och nu så jobbar man under någonting som heter Node.js Foundation då, som är ganska många stora företag. Det är Microsoft, IBM och sådana som är inblandade och liksom hjälper till med utvecklingen kring det här och helt enkelt ska göra plattformen bättre, säkrare, mer vad man då kallar enterprise-aktig så att säga. Så att även större företag börjar använda det i sin verktygslåda. Och det där ser man ett litet, en historisk grej av. Om ni börjar titta på versionerna kring Node.js så kommer ni se att det går 0.10, 0.11, 0.12 och sen hoppar det upp till version 4 tror jag. Och det var just när man gick tillbaka i de här två. För iOS.js, de släppte en version 1, 2, 3 så att säga. Och sen när de gick ihop så valde man då att gå på version 4 tror jag det. Nu är man väl uppe i version 7.4.1 kanske. Någonting sånt där. Och det släpps ganska kontinuerligt. De har en ganska tydlig plan när olika releaser kommer implementeras. Så det är lite historik om Node.js och hur det står upp. Men okej, 2009, det får vi ändå räkna i en ganska ung teknik fortfarande. Det har inte funnits jättemånga år om vi jämför då med till exempel PHP eller Java eller .NET. Vilket vi naturligtvis kanske får ha med oss. Det har både sina för- och nackdelar. Hur som helst. När Ryan skapade det här så tog han mycket av filosofin kring Node-plattformen från Unix-världen egentligen. Där man ofta har en tanke om att man ska ha en ganska liten kärna med grundfunktionalitet. Och till detta då kunna plocka ut olika moduler för att sätta ihop som en helhet. I filosofin så pratar man att de här modulerna ska vara små. Ni har ju alla använt moduler, ni har skrivit egna JavaScript-moduler och använt. Ni kommer få jobba med det i det här. Och tanken är att man liksom för varje liten del som man vill ha
Behöver du slå ihop ett par strängar eller hantera strängar eller någonting, då gör du en modul av det som är sjukt bra på det den gör. Att man håller liksom funktionaliteten så lite som möjligt i de här modulerna. Att den ska vara bra på vad den gör, så man inte har flera olika typer av funktionalitet i samma modul. Och det här bygger egentligen upp då ett helt ekosystem av olika delar. Så när ni har kört NPN Install på era projekt, så ser ni ju hur mycket olika moduler som laddas ner, och vi har beroenden i beroenden, vilket följer hela den här filosofin. Gör man en uppdatering på ett Linux-system med apt-get, så ser ni också att det laddas ner en massa små moduler. Så det är liksom den filosofin som följer med hela vägen. Och det är därför vi pratar mycket om moduler och helt enkelt kan hämta funktionalitet från andra håll och installera och använda i våra program. Tittar man på vad som är specifikt med Node-plattformen, så ja, det är JavaScript, va? JavaScript känner ni till. Ni vet vad non-blocking code är. Ni vet vad asynkron programmering är, hoppas jag, och vad som skiljer det. Det kommer bli lite repetition i den här kursen. Som sagt, mina demovideo så pratar jag lite om promises och sådana saker som ni förhoppningsvis känner till lite sedan tidigare. Kan vara bra för UDM kanske att repetera lite nu om ni har varit ifrån JavaScript ett tag. Men vi har samma tänk, men på servern då. Till skillnad från kanske många andra språk där man då har en mer synkron programmering, att vi gör en sak i taget. Man brukar också kalla det här event driven då. Ni känner ju till, det har vi ju även när vi jobbar mot webbläsarna. Vi lyssnar på event från användare, från system och sådana saker. Det som är lite specifikt när man börjar titta på hur Node är implementerat, och kanske framförallt när vi börjar jämföra dem med andra typer av plattformar eller andra typer av webbservrar, hur de hanterar saker och ting egentligen, så brukar man kalla att Node är en enkeltrådad eller single-threaded architecture. Och vad innebär vi med det då? Ja, där har vi. Det här behöver vi nog, den tror jag. Vi hoppar över. Det här sa jag ju också. Det här med event-driven programming. Jag hoppar vidare det lite. Men det finns video på. Vi har någonting som kallas för ett callback pattern, som man använder mycket i vissa node-moduler och i node-världen. Vi har en video som förklarar lite kring det. Vi har en video om promises. Någonting som kanske är nytt för er är någonting som heter event emitters. Möjligheten för att skapa egna event helt enkelt. Jag vill ha ett event som säger sidan är nedladdad. Då kan du skapa ett sånt event och lyssna från andra ställen, och på så sätt få din modul att kunna tala om för resten av programmet när saker och ting har hänt. Jag går inte in på det på föreläsning, utan jag har som sagt spelat in en video till det. Promises är ju en utveckling från callbacks, och i och med nya versioner av JavaScript så kommer det andra tekniker för det där. Det finns något som heter await and async. Det har ni inget stöd för i webbläsare och så, men på Node-plattformen där man då har lite möjlighet att utveckla sådana här saker, så tror jag nu det är full support faktiskt i de senaste versionerna för att använda de där. Jag har ingen video eller någonting på det, utan det får ni kolla upp själva om ni är intresserade av. Men det är som promises. Det fungerar som promises. Man skriver det på ett litet, vad många då tycker, enklare sätt. Men det var egentligen det här med trådning jag tänkte förklara just nu. Och med en tråd så menar man ju egentligen, vi kan kalla det för en process eller någonting, att man helt enkelt kör kod parallellt med varandra. Och tittar vi på den här varianten då, där vi har lite användare, vi har en server då, den här röda S, och sen har vi användare A, B och C. Det här skulle då försöka beskriva ett ganska kåkat system som är någon slags synkron single thread, vilket innebär att vi kan bara köra en tråd. Vi kan bara köra en kodrad åt gången, eller vad vi ska säga. Och vi kan bara göra det
synkront. Vilket skulle innebära att kommer användare A så tar den upp hela den här tråden, hela liksom processen på webbservern, gör vad den nu ska göra, läsa från databas, hämta, rendera ut HTML eller vad det nu kan vara. Och när den är färdig så kan servern börja ta tag i B's request. Det där blir ju naturligtvis inte hållbart när vi har 5000 användare som ligger och väntar och sådär. Det är lite jobbigt att ligga på plats 4999 där och vänta på att en sida ska komma. Så det där är ju ingen arkitektur som är speciellt smidig i serversammanhang i alla fall. Och vad de flesta servrar innan egentligen Node.js eller ja, det finns lite andra som använder det här. Det är helt enkelt att när användaren kommer med en request så skapar man en ny tråd som är för den användaren. Så att man helt enkelt kan köra flera användares request parallellt, som den här bilden försöker beskriva då. Att kommer användare A in här så, ja, men då skapar vi vad vi kallar en tråd. Den får en egen liten process där den kan exekvera en egen liten värld där koden körs och gör vad den nu ska göra och sen skicka tillbaka. Vilket gör att vi kan hantera naturligtvis betydligt fler användare. Förhoppningsvis går ju det där ganska snabbt. Man gör en tråd, man gör sin grej, man returnerar och en ny användare kan skapa trådar. Och vi kan väl ha ett antal trådar samtidigt då som gör det där. Och det där har varit det typiskt klassiska sättet att göra det där. Det finns massor med optimeringar, att man har vad man då kallar trådpoolar där man har färdiga trådar som man inte behöver skapa om varje gång det kommer en request och sådana saker. Vilket då tar lite tid att skapa en sån här tråd och kunna flytta all kod som ska köras där och sådana saker. Problemet med den här är att ja, en tråd, som sagt, dels tar det tid att skapa den. Den tar upp ganska mycket minne om man jämför med och inte ha trådar så att säga. Vilket gör att okej, vi klarar rätt många användare, men till en viss gräns. Då måste vi bygga ut vår dator eller på något sätt skala upp applikationen och för att kunna hantera. Vilket kanske inte var ett problem när webben var ung så att säga. Men börjar vi titta idag hur vi använder webben och hur mycket användare det finns, så blir det ganska fort ett problem att vi har så pass mycket samtidiga requests som kommer. Man ska hämta ner liksom CSS och JavaScript-filer och vad det nu kan vara. Va? Ett annat problem är att det finns en viss låsningsmekanism när man använder trådade applikationer. Det är inte helt lätt att skriva trådade applikationer. Och det kan vara så att, okej, nu skulle jag vilja skriva till databasen, men då är en annan tråd inne och gör det och då måste jag vänta på min tur. Och ni ser, det försöker beskrivas lite här, att vi ändå får någon slags blocking historia till olika resurser. Men tittar man på webbservrar som Apache till exempel då, som är en ganska vanlig som man köper POP, då har de den här. Och det har ju trots allt funkat ganska bra i många år, så det är absolut ett sätt som fungerar. Men tittar vi på Node.js så använder vi då en single thread. Vi har bara en tråd egentligen. Men den är asynkron. Och det här påminner mig egentligen ganska mycket om hur det fungerar på webbläsaren. Va? Det fungerar på ett liknande sätt även på servern när vi kör Node.js. Att vi får ett antal request, okej, de kommer in. Är det någon typ av operation som tar tid? Vi ska läsa från disk, vi ska läsa från databas, vi ska hämta från en annan server eller någonting sånt där. Då gör vi helt enkelt ett typ av event. Vi får någon typ av lyssnare, en callback som blir anropad när det här är klart. Under tiden så kan den här tråden göra andra saker. Så att de snabba små grejerna fixar den naturligtvis till. Men saker som tar lite tid lägger man ut som en asynkront event helt enkelt. Och det är egentligen här som Node.js kommer in och tar hand om det här då. Hur gör vi det? Hur är den här eventkön uppbyggd? Vi har en eventkö, vi har eventloop och sådana saker. Jag hoppas ni känner igen det sen tidigare kurser. Det ligger en länk här nere. What the heck is the event loop anyway? Jag tror Johan hade den i sin kurs. Inte för UDM tror jag, men för er som läser VP i alla fall.
Alltså den förklarar ju hela det här, så UDM-folk går gärna in och kollar på den. Det är en jättebra exempel för att förstå det här med eventkö och hur det fungerar. Och som sagt, händer det saker på Node-plattformen, okej, vi ska skriva till en fil, vi ska göra någonting som vi gör. Då tar Node hand om det här och helt enkelt anropa egentligen asynkrona trådar kan vi kalla det, men på operativsystemnivå helt enkelt, som redan finns inbyggd på mycket lägre nivå än vad kanske Node.js ligger då så att säga. Så den liksom lägger över jobb på operativsystem och kan få callbacks tillbaka och vi kan hantera det i vår kod i slutändan. Och det där är väl egentligen det som är hela hemligheten med Node.js-plattformen. Ryan byggde ett bibliotek som heter libuv som är ett lågnivåbibliotek, ett C++ eller C-bibliotek som sköter det här internt av Node. Vi behöver inte fundera på det som programmerare utan vi tänker egentligen på samma sätt som browsern hanterar det för oss. Vi behöver bara kunna hur man asynkront programmerar, hur vi tänker kring callbacks och promises och sådana saker. Och det där är då lite speciellt för Node-plattformen om vi jämför med lite mer klassiska delar. För er som JavaScript-utvecklare så bör det ju inte vara några egentligen konstigheter, ni är vana vid sättet att tänka. Det kan vara lite värre om man kommer ifrån andra språk och är van med en med synkron programmering. Här har vi en bild som jag har snott som också förklarar egentligen samma sak. Ja, vi pratar om det här libuv. Vi har V8 JavaScript-enginen som de har plockat egentligen från Chromes interna. Och vi har ett Node-API, ett Core-API som vi kallar. Ni kommer använda en del moduler som finns där, till exempel hur man läser filer och skriver filer och sådana saker. Och sen har man det här libuv då som sköter eventkön och hela den här synkrona delen. Då ska vi se. Vi fortsätter väl lite här. Återkommer lite till det här med JavaScript och Node.js då som någon slags plattform för att skriva webbapplikationer då. Och det är ju sådär att okej, ja det nyaste så är det bästa. Så är det ju inte riktigt. Det är liksom ingen vad vi kallar silver bullet när vi skriver webbapplikationer på något vis. Det finns vissa fördelar med den här arkitekturen vi tittade på. Det finns vissa nackdelar eller saker som man bör tänka på i alla fall när man skriver Node.js-applikationer. Tittar vi lite på fördelarna, ja, som ni förhoppningsvis då kommer märka så är det ju en fördel att vi kan ha JavaScript, liksom vad vi kallar full stack då, både på frontenden och backenden, både på klienten och på servern. Ni slipper lära er något nytt språk eller ni kan fördjupa era JavaScript-kunskaperna istället och använda det. Ni har ju jobbat med JSON-format också, vilket är ett ganska trevligt format när det kommer till JavaScript, va? Vilket gör det ganska smidigt att kunna skicka saker från klienten till, eller från servern till klienten och ja, tvärtom naturligtvis också. I och med att vi kan skicka det i JSON-format, parsa om det eller ta hand om det på den sidan och kunna direkt programmera emot det. Det finns ju naturligtvis i andra språkbibliotek för att hantera det på ett ganska lätt sätt också, men vi har ändå det formatet att jobba med. Faktum är att även om vi hade en sån här single-threaded historia på Node.js, vilket man kan tycka då låter snålt med bara en tråd, så är det faktiskt betydligt bättre på att hantera många requests än vad den här multi-threaded är. Det är mer, ja, vi sparar mer resurser, vi kan ta hand om fler samtidiga requests, vilket är en ganska bra sak när det kommer till webbapplikationer och framför allt när du börjar skala upp dem i ganska större slag. Man kanske bygger system som pratar med varandra. Förr har man fått tänka mycket på hur man skickar sina requests så man inte skickar för många och överbelastar servrar och sånt där. Här kan man bygga kanske på ett litet annat sätt och inte behöva tänka på den kostnaden utan att man kan bygga bättre och mer skalbara system med det här. En annan sak är som vi också då naturligtvis kommer gå in lite på i slutet av kursen är ja, det som man förkortar DIRT.
Data-intensive real-time applications. Det är ett ganska bra plattform för att hantera vad vi kallar då realtidsapplikationer. Ni tänker WebSockets, alltså chattapplikationer, data där servern pushar ut information till servern och mycket information som går på det sättet. Node-plattformen är ganska bra till det, och det var ju lite också det som Rya, när han skapade den, hade i tanken också, om ni tänker på den här progressbaren då, att han ville bygga om någonting som på ett bättre sätt kunde slippa använda Ajax-förfrågningar att ligga och kolla om ny data hela tiden så att säga, utan att servern istället kunde skicka data till klient. Fine så, men vi behöver väl också känna till lite nackdelar med det här och fundera på. Och börjar man titta, om ni börjar söka lite på så här Node, server, awful eller någonting sånt där, så kommer ni hitta videor där det står en del gamla uvar och programmera. Och de brukar alltid göra ett exempel, och det brukar vara att man gör en Fibonacci-beräkning som är en ganska komplicerad, eller komplicerad den är inte, men det är en algoritm som ju fler gånger du kör den så ökar CPU prestandan den kräver för att beräkna det där. Och då lägger de en sån beräkning i då, ja, någon typ av grej när man anropar servern så att säga. Så varje gång någon anropar servern så kör de en sån där beräkning. Och då visar det sig att den står där och räknar, och eftersom det är en single-threaded så kan den inte ta emot fler request, för det är liksom synkron kod som kör den här algoritmen, och då blockerar den koden. Det är ju det vi kallar med blocking och non-blocking code, va. Och naturligtvis gör man en sån sak så blir Node ganska katastrofalt som en webbserver, för då kommer den stå och blockera den här singeltråden och inga fler kan göra sina request. Frågan för man får ställa sig är, varför ska man göra en sån beräkning när man egentligen bara ska hämta någon data och rendera ut någonting? Alltså det är inte så vi ska använda. Ska ni göra komplicerade CPU-beräkningar, då är inte Node grejen. Det finns möjligheter att forka av processer och kunna göra det som webworker liknande historier liksom, så att man nästan, ja, får en egen tråd att göra beräkningar. Oftast blir det lite komplicerat, men det finns sådana möjligheter. Men som i utförandet då, så måste vi ändå tänka på det här att ska vi göra någonting som tar tid. Det som tar tid, det är läsa till disk, hämta från nätverket, sådana saker. Då ska vi hela tiden tänka asynkront. Vi får inte göra sådana saker synkront. Det kommer finnas många moduler som ni hittar där det finns en modul, jag vet inte vad den heter, request eller någonting sånt där, som ni kanske kommer använda i första examinationsuppgiften när man ska hämta en webbsida och analysera den. Alltså göra ett uppslag på nätverket eller webben eller internetet. De har oftast någon metod som heter någonting synk, alltså som är synkron. Men det är inte speciellt bra att använda den, i alla fall inte när ni bygger då webbapplikationer, för då kommer ni blockera tråden. Vi har inte möjlighet att lyssna på och ta hand om requesten, precis som jag försökte beskriva med den här bilden, att vi vill göra det asynkront, alltså lägga ut på event-tråden. Så det, tänk på det, att man hela tiden, ska ni göra någonting som tar lite tid så ska det vara synkront. Använd inte Node.js eller webbserver för mer, alltså bildrendering och sånt. Utan då kanske man skaffar en annan typ av server eller har en specifik server till det och liksom skickar iväg jobbet dit och sen får svar när det är färdigt. Va? Så man lägger över det på en annan server i många fall kanske. Så det är bra att ha med sig. Många, förhoppningsvis inte för er, men många som kommer från andra språk tycker att JavaScript kan vara lite bökigt att sätta sig in i, för man kommer från ett annat tänk med objektorienterad och sådana saker, och då anser man att programmeringsmodellerna kan vara lite jobbiga. Det där är en smaksak. Ni som läser UDM har ju läst Java, och det kommer säkert vara en del av er som tycker att det är mycket striktare och skönare och godare att jobba med. Och tycker att JavaScript är jobbigare. Så det brukar vara ungefär hälften hälften. Vi har haft för de som bara läst Java nu då i Växjö. Och där är det ju en del som är
är uppgivna och ledsna för de tycker att JavaScript är svårt att sätta sig in i. Medan andra har blivit helt frälsta och vill läsa typ alla kurser vi har här nu som är med JavaScript. Så det är ju en smaksak i mångt och mycket, va. En annan sak som vi får tänka på också är mognad. Som jag sa, Node.js som plattform är ganska ung om vi jämför med Java eller .NET som är andra liksom stora plattformar i det här. Där har de plöjt ner otroligt mycket pengar. Det står stora företag bakom. Det finns jättemånga utvecklare. Man har testat, man har skrivit applikationer. Man vet vad det har funnits för buggar och liksom vad optimeringar görs och sådana här saker. Det finns jättestora communityn kring det. Det börjar ju komma i Node.js-plattformen, men det är fortfarande ganska omoget. Det är många som testar. Ni kommer stöta på moduler som funkar halvdant, som bara har ett par tusen användare eller någonting sånt där. För det är fortfarande liksom en ung teknik om vi ser det på det sättet. Även då om den här Node Foundation verkligen har tagit tag i det här och man börjar släppa vad man kallar long term releases, alltså där man har viss säkerhet för enterprise och med visst avtal med support kring hur plattformen ska fungera och så. Så det börjar komma, men fortfarande så märker man viss omognad i den här plattformen. Så det kan ju vara en nackdel också. Och sen som sagt, alltså vad jag vill att ni ska få med är ju att det här Node är bra på sin sak, men vissa grejer så kanske man ska använda andra tekniker. Precis som det är i andra tekniker så har de sina för- och nackdelar, va? Så att vi inte tror att okej, nu kan jag Node, nu kan jag skriva de bästa applikationerna i alla sammanhang eller någonting sånt där, utan det är en plattform bland många och så. Men det skiter vi i så länge, utan vi kör på och använder det i den här kursen i alla fall. Här är väl lite bara som jag tog. Nu kan jag väl säga här vad det gäller kod och sånt där. Nu har jag väl i och för sig översatt det här med let och arrow functions och sådana här saker som ni kanske är vana med. Mina demos och sådär, det är lite old school där och jag orkar inte göra om dem. Så de får vara där. Så ni som är vana att skriva med arrow functions och sånt. Jag vet inte hur ni gjorde det med det, var det väl inte på er tid när ni läste det, så det kanske är lika bra för er. Men jag säger det i alla fall. Här kan man ju se lite, alltså man kan ju börja fundera, man kanske måste fundera lite på olika sätt här. Vi har två stycken varianter. Vi har en sortering här där vi får in någon typ av array eller någonting. Ja, är det där en jättestor array, då kommer den där sort förmodligen att blockera tråden, va? Så vi på något sätt måste tänka på sådana här saker. Sort är väl en synkron liksom anrop, även om vi kan skriva den på det här sättet. Likadant när vi får in, till exempel, vi lyssnar på någonting som skickar in JSON till oss som vi ska hantera, en klient som skickar in JSON. Tänk om den där JSON, de försöker på något sätt sänka vår server genom att skicka in en jättestor JSON-fil som är flera gig. Då kommer ju då den blockera den där tråden när vi kör JSON.parse till exempel då, som är en synkron anrop också, va. Där måste vi kanske då tänka till och sätta en viss begränsning att de får bara vara så här stora och sånt där. Så det finns ju vissa fällor man kan liksom kolla upp vad den här .parse, är den asynkron eller synkron, eller hur ska jag tänka där? Och lite sådana här saker. För som sagt, hamnar vi i ett sådant ställe och vi har någon som gör en DOS-attack eller någonting, då är det ett ganska lämpligt ställe att skicka in liksom en, oj, det är ingen begränsning på hur mycket jag kan skicka in här. Skickar jag in 3 gig så sänker jag den servern med ett request på något vis. Så det finns ju lite sådana här som vi måste känna till just hur arkitekturen är för att kunna liksom tänka oss för. NPM är ju någonting som ni också har stött på, hoppas jag. Ni har kört NPM när man står någon gång och så händer det en jävla massa saker. Nu blir ni ju lite själva med det här. Ni får liksom använda NPM efter eget huvud. Och vad NPM är, det är ju man kallar det för en package manager för Node.js. Vi har ju den här small coren, va? Den lilla kärnan med grundfunktionalitet. Och sen bygger vi på det med olika moduler utifrån. Och tack vare NPM så har vi möjlighet att installera dem och använda i våra program.
Jag tar bara lite kort om det liksom. När man installerar Node, nu för tiden i alla fall, så kommer NPM på köpet. Vi behöver inte, förut var man tvungen att installera båda parallellt så att säga. Och det handlar ju helt enkelt om, ja, moduler och kunna ladda ner, installera, kunna använda i sin kod. Och som sagt, det finns lite olika. Man får möjlighet att i sitt terminal använda npm-kommandot. Npm install är ju det ni har gjort vanligtvis. Vilket hjälper oss då att ladda ner alla de modulerna vi behöver. Och då har ni tidigare fått en färdig, vad man kallar en package.json-fil. Där de modulerna som behövs finns definierade. Och när ni kör npm install går den igenom den listan och laddar ner då från en server där modulerna finns. Det är npm server där man även kan köpa en tjänst och lägga upp egna moduler och ha privata moduler som man använder inom sitt företag. Och så. NPN har väl fått lite på tafsen sista sådär. De har väl skärpt till sig, men det hände lite konstiga saker. Det visade sig vara ett ganska skört ekosystem när det visade sig att någon utvecklare som hade en liten modul som gjorde en liten sak, men den användes på jättemånga ställen. Och den hette någonting som jag inte kommer ihåg, men det var något namn som något företag hellre ville ha på sin modul. Och då bad de honom att ändra det där namnet och han lackade ur och plockade bort modulen, vilket gjorde att jättemånga liksom NPN-installer misslyckades. För man krävde den, kanske inte direkt i sin egen kod, men någon modul som använde den i sin tur. Va? Vilket visade sig då att ja, det var ju inte så bra, va. Det där har man rådit bot på, att man kan inte plocka bort moduler hur som helst eller ändra hit och dit. Så. Men det har jag i alla fall gjort, och jag bara nämner det. Det har kommit lite alternativ till NPM. Vi kommer använda NPM fullt ut i den här kursen. Men det finns andra, det finns en som heter Yarn som är en ny sån här module handler som man också kan använda då. Som en del företag står bakom. Nu har jag läst lite artiklar som jämför dem där och NPN. Det blev en liten spark där bak på dem, så de har skärpt till sig och fixat till lite av det som har varit konstigt. Frågan är om Yarn hanterar dem på ett annat sätt. Jag skulle tro att de har ett liknande sätt att liksom. Alltså du ska ju kunna köra require i din kod på modulen sen. Sen hur det rent bakom scenen laddas ner och sådär. Jag har faktiskt inte testat det. Jag kommer nog hålla mig till NPM. För jag tycker ändå de har skärpt till sig sådär. Men, det kan vara för den som är intresserad. Det är ju att kolla upp. Det finns ju. Fråga, hur vet man om något är synk eller inte? Är väl frågan där. Ja, nej. Läs på. Kolla i dokumentationen. Oftast så har den en callback på något vis. Den funktionen man anropar så är det ju förmodligen asynkront. Det är inte alltid säkert. Men oftast så när man använder en funktion så bör man nog läsa på lite på den att man verkligen vet att den är asynkron. Ofta så de många moduler har en som heter synk och en som inte har synk i sitt namn, och då har man två olika varianter. Package.json sa jag som sagt, och den har ni också stött på, va? Den har ni sett. Ni har kanske inte varit in och tittat så jättemycket i den, men det är egentligen ja, specifikationsfilen för NPM-programmet. Vad är det den ska ladda ner för moduler och sådana saker. Den innehåller lite mer. Den innehåller viss metadata om projektet eller applikationen. Vilket man bör fylla på med sitt namn och version och en beskrivning och lite sådana här saker. Den har, framförallt är det väl två stycken saker som vi ska lägga märke till. Nu har jag ingen tavla jag kan rita på här, men vi ser att vi har dev dependencies, ser man? Ja, det gör man. Vi har två stycken, det här är ju en vanlig JSON-fil, va, som definierar upp data som en konfigurationsfil. Vi har dependencies och vi har dev dependencies. Det där är två, ni ser att under dem så har vi någonting, under dependencies har vi någonting som heter Lodash. Som är en modul, en väldigt smidig modul att använda när man ska hantera olika saker.
vad det gäller arrayer och strängar och sånt där, så den är ganska vanlig. Under dev dependencies så har vi en som heter Mocha. Dependencies, där listar man alla moduler som din applikation behöver när man kör den i produktion, kan man väl säga. Alltså, ja, okej, vad har den för olika beroenden? I det här fallet så bygger vår kod på modulen Lodash på något vis, så den behöver vi ha. Och det här bör vi ju då specificera i vår package.json på något sätt, så att den som eventuellt tar vår kod kan köra kommandot npm install och automatiskt ladda ner de här olika modulerna. Vi ser här också att det står ett versionsnummer efter dem då, som talar om för NPN. Ja, men den behöver minst version 3. Nu ska vi se, vad betyder det där? Jag tror det är ett minor. 3.10. Men den kan, om det har kommit en 3.10.9, så kan den dra ner den också. Så det där styr då vilken version man ska ha, den här lilla, vad heter tecknet? Hustaket, eller vad det nu heter, det lilla tecknet framför det. Det där står beskrivet i den länken som finns där, så det kan ni läsa på lite själva när man, vad man kan ange för några olika sådana. Hur som helst, den här dependency som sagt, det är modulerna som vi behöver när vi kör applikationen. Sen kan det ju vara också en del moduler som vi gör under utvecklingen. Mocha till exempel, det är en modul för att testa vår kod. När ni körde tester i grundläggande programmering så var Mocha med där. Man körde, ja, hur ni nu gjorde, om ni körde NPN-test så skrev det, eller om ni tryckte på testknappen eller vad det var. Då var det Mocha som låg i bakgrunden och liksom gjorde att alla de här testerna kom och det lyste grönt när man blev glad och inte grönt när man inte var glad. Så under den fliken, eller under det, så har vi liksom saker som när vi ska köra vår applikation i produktion, då behöver vi inte dem, va? Vi behöver inte ha testramverken oftast i produktionsläge. Så man kan särskilja de där olika. Så när du kör npn install / production, så kommer den inte installera det som ligger under dev dependencies då. Så man har lite olika sådana uppdelningar. Fördelen med det här, alltså när ni jobbar på Git till exempel, hur ska man göra då? Okej, nu har du 500 olika moduler du använder i din applikation. Ska du ladda upp alla dem till ditt GitHub-repo då? Det tar ju ganska mycket extra data, alla de här modulerna med alla filer som ligger där. Grejen är ju då att man oftast bara har den här package-filen, va? Så den ligger i reprot, och sen så ser man till att man inte skickar upp nodmodulerna, så att den som använder repot drar ner repot och kör bara npm install och har egentligen listan med moduler som vi behöver ha i vår applikation istället. Så tänk på det när ni utvecklar och när ni använder moduler. Se till att hela tiden package.json är uppdaterat med de moduler som ni faktiskt använder, för annars så kör ni upp det på repot och så ska vi examinera eller någon annan använda, och jaha, då måste jag sitta och leta i din kod för att förstå vilka moduler du har. Det blir underkänt. Så tänk på det. Och hur gör man det där då? När du hittar en schysst modul, hur liksom installerar jag den på något bra sätt då? Måste jag sitta och skriva det där i package.json och sådana saker? Ja, det finns lite olika sätt att installera en modul. Först och främst så, ja, då måste man ju gå ut och söka, och börjar man leta så kommer man oftast till NPN-sidan där alla moduler finns så att säga, och där finns det oftast beskrivning vad de gör, en länk till deras GitHub-repo i många fall, beskrivning hur du implementerar dem och hur du installerar dem och sådär. Det vanligaste är liksom att köra NPN, install och namnet, då installerar den. Då kommer det skapas en mapp i ditt projekt som heter node_modules. Där kommer modulen laddas ner. Ni ser i det här fallet att den har laddat ner två stycken mappar som heter Lodash och Mocha. Och där lägger den egentligen all kod då som behövs till den här modulen. Och det kan ju vara så att den i sin tur, Mocha i det här fallet, har massa egna moduler som den är beroende av. Den har en egen package.json som körs och laddar ner en hel radda med andra mindre moduler då,
så att säga, så att vi kan få i betydligt fler led. Så det är ju därför det rasslar på rätt mycket när ni har kört MPN-install. Vill vi få och slippa gå in i package JSON och uppdatera den där, ska vi installera Mocha till exempel, då kan man slänga på flaggan --save. Då kommer den automatiskt att lägga till den här i din package.json och lägga den under dependency-mappen. Vill du få den i dev dependencies istället, så kör du save-dev då. Så någon av de två varianterna är väl det man nästan alltid gör, va? Hittar ni en modul nu när ni ska göra er första examination, när ni ska göra en webbskrapa, så kanske ni vill ha någon modul som hjälper er att ladda ner en webbsida då, som ni kan börja analysera. Se till att ni installerar den, kör /save på så att ni får in den i package JSON. Och titta då under Node Module så att, ja, men det har kommit ner koden där. Det finns ett ytterligare sätt att installera, och det är att lägga på flaggan G som står för Global. Vad du gör då är att du egentligen installerar det på en högre nivå. Du installerar inte modulen i din projektmapp eller i din applikation, utan du lägger den på operativsystemnivå. Egentligen där Node är installerat, tror jag det är. I vissa fall så kan det vara en fördel att installera sina moduler så. Till exempel Mocha, som är det här testramverket då. Det kanske man i många fall använder lite själv så. Man skickar inte upp det till GitHub eller någonting sånt där, utan man använder det. Då kan man installera det globalt och ha liksom, så det gäller över alla ens projekt. Då kan man köra require i alla projekten och använda den modulen utan att behöva liksom installera det till sin lokala Node Modules mapp så att säga. Jag är väl lite försiktig ändå att installera Global. Det blir så jädra lätt att man bara slänger på en G-flagga, för det funkar ju så smärtvis. Och sen så ligger man med ett system där man har hur mycket moduler som helst, och så uppdaterar du din Node och då får den en ny sån där mapp och det ligger kvar, och man skräpar ner sin dator. Så, ibland kan det vara bra att slänga på, och då vet ni, slänger man på den där G-flaggan så installeras den globalt då, istället för att bara lägga i projektets Node Modules. De av er som kör Windows och som vill köra Vagrant, så är det ju alltid strul. Det kan vara att vissa NPN-moduler inte riktigt funkar som det är tänkt. Enda sättet vi har kommit på att få det att funka, till exempel det här Express som vi ska köra då. Ni som kör Windows, ni bör installera den med --no-bin-links. Jag vet inte ens om jag orkar gå in på varför det är så. Det handlar om någonting som heter symboliska länkar och rättigheter på Windows. Och hur VirtualBox beskriver det. Men det där brukar lösa de problemen ibland då. Om man kör, det funkar jättebra på Mac eller Linux eller någonting. Men just Windows så har vi haft lite problem när man kör det där via Vagrant i alla fall. Kör ni utan en Vagrant så ska det nog funka. Så ett litet tips bara. Ja, for Vagrant on Windows menar jag nog. Nu ska vi se, nu var en massa andra frågor. Patrik, där finns det någon gång man inte vill använda synk? Ja, när man vill ha en synk. Kanske det finns någon gång, jag kommer inte på något riktigt nu. När man är lat och inte skriver en webbapplikation kanske. För att den synkrona programmeringen kan tyckas vara enkelt. Ja, starta upp grejer säger ni där också. Ja, precis. Hur håller man koll på licenser om man laddar ner moduler? Ja, det kan ju vara en djungel. Moduler kan ha lite olika licenser hur du får använda dem i din applikation när du går i produktion och sådär. De flesta har väl vanliga open source licenser, men det kan ju vara en liten djungel, så ska man börja tjäna pengar på sina applikationer så bör man väl kanske kolla över licenser. Jag skulle tro att de som ligger på NPN är fria att använda i applikationer, att de har något. Jag vet inte om de har någon standard för licenser där faktiskt. Jag är lite osäker på det, men det är en bra fråga.
Ja, att använda moduler känner ni säkert igen. Det kanske blir lite repetition här, men kör vi ner en modul och installerar den som vi visade tidigare, så kan vi liksom använda require. Okej, modulen har ett namn. Vi kör require och det namnet helt enkelt och kan då börja jobba med den. Då får vi en variabel så som vi kan jobba vidare nu, hur det nu är tänkt. Det får man ju läsa i dokumentationen då. Ni är ju säkert vana när ni har gjort egna moduler, va? Och då får vi göra en relativ sökväg till den modulen för att ladda in den då, om ni väljer att bryta ut i olika objekt eller hur ni nu väljer att göra, va? Så det är ni nog vana vid. Sen finns det ju vissa moduler som är så kallade core-moduler. Till exempel FS som hanterar filsystemet när du ska läsa en fil och skriva en fil och sådär. Det är moduler som alltså är per default inbyggda i Node redan från början. Så de behöver vi inte köra någon NPM-install på och så. FS igen, det finns lite fler. HTTP som vi kommer använda och HTTPS när vi ska bygga webbservrar och lite sådana saker. De finns och då behöver vi inte köra någon NPM-install på dem. Round, det finns någon math, va? Skulle jag tro. Jag kan dem inte riktigt i huvudet så, men Node, eftersom de försöker hålla den här coren ganska liten och så det kan vara idé att bara gå in och titta på Node så listar de upp vad som finns. Men liksom sådana här grundläggande saker brukar finnas. Ja, jag tror jag avslutar där. Till nästa gång så vill jag att ni ska läsa på lite. Vi har massa vad vi kallar då learning objects under resurserna här på under den här föreläsningen. Där jag går lite djupare i Node-delarna. Mer exempel på package och Node, NPM och sådana saker. För de av er som känner att det här med asynkron programmering behöver jag antingen repetera eller kolla över lite. Det finns lite video då när jag egentligen gör det på Node-servern så att säga. Så det kan väl vara idé och glo igenom det i alla fall. Ni kommer få ett repo för varje övning som finns i den här kursen. Så ni kommer få en del repon här nu. Och det finns lite övningar som man kan göra. Och de ska ligga ute redan så de finns på plats och ni ser vilka nivåer till vilka labbar och sådär det hör. Så de skulle man kunna starta med och leka lite med för att se, komma igång så att säga. Sen finns examinationsuppgift 1 ute. Det är en laborationsuppgift som handlar om att skriva en webbskrapa som egentligen plockar information från tre olika sajter som de är inte så avancerade, vi har gjort dem liksom så de är ganska enkla så. Men plocka information och kombinera ihop. Det handlar egentligen om tre stycken personer som har olika enkla typer av kalendrar. Man ska analysera vilken dag alla de tre kan träffas. Man ska skrapa stadens biograf och se vilka filmer de kan gå och se på de tiderna de kan gå och träffas. Och i slutändan boka ett lämpligt bord på en restaurang. Så det kommer bli ganska mycket asynkron programmering där. För ni måste ju göra en sak först och vänta på svaret innan ni kan, ja, ni ser. Vi kommer också då i nästa föreläsning prata om HTTP lite mer och webbservrar. Och det kommer också ligga lite till grund till det att man verkligen förstår hur HTTP fungerar, hur vi postar. Hur ska vi skrapa oss förbi den här inloggningssystemet och lite sådana här saker. Så det återkommer vi i andra föreläsningen där. Men ni har lite att göra så länge. Visst är det härligt. Läs på det lite, kolla demorna och börja med övningen där. Frågor? Annars så säger jag. Ja, tack, hej.